So any researcher or person from the public who is found with this information can actually be put in prison for 25 years. It makes it very difficult for researchers to ask these kind of questions. Was there any threats against you? Yes, there was. Yeah. Tell us about it. Well, in Cape Town, I had 2 incidents where meeting with ANC officials that I won't go into details, but I was told in no less terms that I need to tread very, very carefully. Okay. Because one of my colleagues already had to leave South Africa, and he now lives in London under a false name because they broke into his house and they stole a lot of his documents. But my biggest threat was actually in Sweden, in Uppsala. When I did believe it or not. Tell us. I still don't know who the person is, but I did a presentation of my work. I was looking at how elites operate in the arms industry. And the person approached me afterwards. He took his name badge off and he said the following. I think you read it in my book. He said, do you enjoy your life in Sweden? And I said, yes, very much. And he said, because we can make sure that that doesn't happen anymore and that you can lose everything you have. So it was a very clear threat directed towards me. But I just want to quickly get back to the corruption issue. The second point to make is that corruption is, I want to use a fancy academic term now, can be considered as an intervening variable, not an independent variable. Now, what I mean with that is, if you want to understand why Sweden exports arms, and you base that assumption on corruption, that doesn't really explain the why question. It's just it's a how aspect. So that's how deals might take place, but it doesn't explain why Sweden manufactures or exports arms. It also doesn't really provide you with the deeper forces that kind of drive foreign policy. So that's another reason. But there's a very controversial reason, and of course, just to get back to that point, if you take the complexity of arms trade and you reduce it to one explanatory variable and you say it's corruption, that's what we would call reductionist. So you don't look at all the complexity around arms trade. But the final point I want to make about the South Africa deal is, if you assume that the deal with South Africa was completely corrupt, you would have to assume that Nelson Mandela was corrupt. Okay, Håge Hammar, do you have any comments or impressions there? Jag är mer... It's a difficult ja. Jag är mer besviken att Sverige, som ändå var inte stormakt, men i alla fall en betydelsefull röst i världen när det gällde fred och nedrustning och mänskliga mänskliga rättigheter och sådär, har sålt ut det här för sådana futtiga grejer som vad det här handlar om, och bidrar till att länder som är på uppgång och behöver verkligen inre fred och så vidare satsar sina resurser så fel. Och att vi gör detta, säljer ut vår moraliska tradition utan att det sker någon diskussion. Jag är ju säker på att Nelson Mandela hade aldrig gått med på detta om inte det hade varit Sverige. När han kom loss ur fängelset, så den första han besökte var ju Sverige för att tacka för det stöd ända sedan 60-talet. Och det är klart att det blev för motsägelsefullt att vi skulle vilja bidra med att förstöra det samhällsbygge som han satte igång. Så han litade för mycket på att det var någonting riktigt i detta. Och det känns ju otroligt ledsamt att tänka på när man ser vad är det vi får ut av detta. Donald, vi når slutet här. Vi har tyvärr bara en kväll på, så vi har färdiga nu, tror jag. Och det var skoj om du hade någon sista synpunkt kanske komma med här till kanske avrunda där. Ja, visst, det är riktigt. Ja, det här ska jag förbereda så jag verkligen hamnar inför detta. Det hade varit toppen. Det här svär är faktiskt mot Sveriges självbild. Det är det som är det stora dilemmat. Och den självbilden, eller den bilden ute i världen, håller på att raseras på grund av just det här behovet av att sälja gamla JAS-plan till exempel. Men det är väl inget mer viktigare vi kan göra än att fortsätta debatten som är nästan omöjlig för upp på ytan. Som du frågade, vilken reaktion fick du?
nästan ingen. Ja, vi får bara fortsätta. Ja, och då tänker jag, för att ta in en liten fras här bara för att avsluta då. Jag tror vi kom fram till här ganska tydligt att väldigt få svenskar känner till allt det här. Känner till bakgrunden. Man frågar folk ute på gatan som kom upp här i samtalet. Och ja, vad vet svenskar egentligen om vapenhandeln? De vet nästan ingenting. Och därför måste vi gå vidare. Och jag tror att en fras som är viktig att komma ihåg, lägga på minnet för att vilja veta mer och försöka få vara med och att vilja ha en debatt om det här i Sverige, en större debatt, mer debatter, är att bakom varje flykting finns en vapenhandlare. Jag tror det är, har man det klart för sig så måste man vilja veta mer och få in mer fakta. Min bok som jag kommer att signera nu här efteråt, det är inte bara fakta naturligtvis, det är fiktion, men den bygger hela researchen bakom Sveriges försäljning av 36 JAS-plan i den nya generationen till Brasilien. Den finns med här, hur man la upp det och hur korruptionen gick till egentligen. Så den har byggt på med lite spännande grejer på det där och kryddat på så att det blir en politisk thriller. Men man får mycket fakta i den boken också. Den heter Som skakar Sverige i dess grundvalar. Och titeln är alltså självironisk för att den här frågan skakar inte Sverige i dess grundvalar. Och det vore fint om ni gjorde det en dag. Tack!